I förra avsnittet så lyckades vi på ett snyggt sätt ta oss igenom det här nålsögat som leder in till Europa Conference League-gruppspel. Och jag vet det lag vi har fått i gruppen och alldeles strax ska du få reda på det också. Vi kör! Här har vi lottningssituationen. Förra säsongen när vi var i det här läget så drog vi verkligen vinstlotten. Vi lottades in i en grupp med Lokomotiv Moskva, Linz och Dudelange. Det var den enklaste gruppen på pappret och vi lyckades ju också ta oss vidare till ett slutspel där vi ganska väntat blev utslagna. En skillnad från förra året till i år är att vi har klivit upp en seedningsgrupp. Vi är nu inte längre i den här fjärde seedningsgruppen som ni ser, där vi till exempel hittar finska Inter, belgiska Vasaland Beveren och turkiska Konyaspor till exempel. Utan vi är i tredje seedningsgruppen, vilket på pappret borde innebära att det blir lite lättare för oss. Kollar vi grupperna då, så finns det tre grupper som jag gärna undviker. Grupp A med Braga Anderlecht, det känns tufft. Grupp B med Roma. Astana känns väl inte superbra, men Roma känns jobbiga. Och grupp G med FC Köpenhamn och Monaco, det känns snortufft. Får jag önska så är det väl grupp H som känns mest intressant just nu. Men det hänger lite på vilket fjärde lag man får också. Nu kör vi. Sarajevo i grupp A, tack för den. Inte grupp B nu då. Lech Poznan i grupp B. Vilka hamnar med Feyenoord och Hapoel Beersheva från Israel? Jo, det gör vi. Okej, okay. Feyenoord, tufft. Hapoel Beersheva vet inte riktigt. Vad har de gjort då? Jo, de har lyckats krångla sig igenom. Slagit Mladá Boleslav med ett målsmarginal. Budućnost med två målsmarginal och Jagiellonia med ett målsmarginal. Känns som en överkomlig motståndare. Får vi se hur vår grupp till slut blir. Vi fick Riteriai, jag tror att jag säger det där rätt, det är många i. Riteriai från Litauen, och ska jag vara ärlig, har jag aldrig i hela mitt liv hört talas om Riteriai. Antingen är det jag som är ignorant eller så är det här kanske inget lag som har någon vansinnigt ärofylld historik. De har tagit sig hela vägen ifrån att bli slaktade av Lech Poznan i Champions Leagues gruppspel. Lech Poznan som ju inte heller orkade in i varken Champions League eller Europa League. Sen slog man ut Stjärnan från Island, Podgorica och Milsami Orhei. Okej, de känns som att de har haft en lite lättare väg än vad vi har haft. Men jag är positiv. Jag tror att det är realistiskt att sikta på en andra plats och med lite tur. Och med fina prestationer tror jag till och med att vi kan vinna den här gruppen. Jag är riktigt positiv. Det här känns bra. Det har varit väldigt mycket Europafokus på slutet. Så jag tänkte vi skulle släppa det lite grann och ta ett lite större perspektiv idag. Jag har ju sagt att för att vi ska bli en nordisk jätteklubb så behöver vi behöver vinna matcher. Vi behöver suga upp nordiska toppspelare från de ligorna, men vi behöver ju också utveckla egna talanger. Det är kanske det mest tillfredsställande tycker jag på Football Manager och har tyckt det länge. Den här spelaren som man får fram via sitt eget ungdomsintag, utvecklar honom, ser honom debutera i laget och så växer ut till en riktigt, riktigt bra spelare. Så jag tänkte vi skulle ta ett lite större ungdomsfokus idag. Och du kommer alldeles strax förstå vad jag menar. U19-laget, här är de. De har gjort det bra. Inte magiskt. De har ju inte krossat allt och alla. Men de kommer ändå tvåa i svenska U19 högsta ligan norra. Det finns en norra och en södra. Och två lag från varje går till slutspel. Bra insats av dem, vilket gör mig glad. Djordje Osmanović, 16-årig bosnisk central mittfältare, var matchens spelare, ser kanske inte så mycket ut för världen, kom in i våra förra ungdomsintag. Men vi har lyft upp en hel del spelare, så det är inte så många av våra största talanger som har spelat den här matchen, men ändå slår vi Häcken med 6-1, vilket ju verkligen är ett styrkebesked. Och anledningen till att inte så många av dem var på planen mot Häcken
är att vi har en annan match framför oss. Idag ska vi titta på andra omgången i Svenska Cupen mellan IFK Göteborg och Sandviken. Och då tänker du så här, men vad nu då? Vi brukar ju fokusera på de allra viktigaste matcherna, de allra smaskigaste matcherna, och så gäller mycket. Och ja, förvisso. Men idag så tänkte jag att vi ska ställa en ren talangelva på planen för att få en försmak av de spelare som är på väg upp och också lära känna dem lite grann. Och också se om de klarar av att prestera mot ett seniorlag på division 1-nivå, men ändå ett seniorlag. Det är skillnad på juniorfotboll och seniorfotboll. Så här ser den elvan ut som jag har ställt på benen idag och du känner igen ett gäng namn och några är säkert nya. Jag har valt att fokusera på så unga spelare som möjligt på varje position, men på några positioner har vi liksom inte tillräckligt bra spelare eller ens någon för att plocka upp någon ifrån juniorlaget och visa här, utan då är det mer eller mindre ordinarie spelare från A-laget, men ändå yngre. Piconel, som vi har värvat från BP, tränar fint, 18 år gammal, gjort landskamp på U19-nivå. Det känns som att han kan vara framtiden i vårat mål. Välväxt, 189 cm lång, har ju en jättefin potentiell förmåga. Han får chansen i mål idag. Och framför honom har vi den mest rutinerade i den här backlinjen, är ju Yahya Kali. Fortsätter att utvecklas fint, har gjort många fina matcher både nationellt och internationellt nu. 10 U21-kamper för Sverige. Jag älskar spelarfärdigheten, att han tar sig framåt när helst det är möjligt. Det är perfekt för en överlappande vänsterback. Sen blir det mycket nytt. Kommer du ihåg Logi Rafn Robertsson som vi värvade förra säsongen? Kanske inte, men det gör jag. En 18-årig islänning. Titta vad många pilar uppåt. Han tränar som ett monster och är en spännande mittback. Saknar lite grann i sin markeringsförmåga fortfarande, men har en kuslig förmåga att stå rätt. Är hygglig, åtminstone fysiskt, och också bra på huvudet och bra i tacklingarna. Hans okej speluppfattning och passningsfot gör att han blir våran spelfördelande försvarare idag. Stefan Wiklund, en spelare som kom ur vårat ungdomsintag. Också spännande, men inte riktigt lika välutvecklad än. Saknar en del fysiskt, framförallt snabbhet, vilket gör mig lite orolig om vi möter snabba motståndare. Är ju egentligen bättre på det som Robertsson är sämre på. Fin markeringsförmåga, bra mod, kliver antagligen in ordentligt. Okej tacklingar, saknar lite i huvudspelet trots att han är 188 cm lång och med 12 i spänst. Ingen vidare speluppfattning, okej passningsförmåga, men han får ändå bli liksom den mer stabila, normala, vanliga, traditionella mittbacken idag. Ute till höger har vi Felix Eriksson. Och jag ramlar inte av stolen av, herregud vilken kreativ högerback det här är. Men jag vill ändå visa upp honom, jag vill ändå ge honom chansen. Våran högerback är ju betydligt mer defensivt viktad än vänsterbacken, vilket gör att det ändå känns okej att ha Felix Eriksson på plan, tänker jag. Fin acceleration ändå, hyggliga psykiska attribut. Bra i positionsspelet får vi väl lov att säga. Lagarbetet lämnar lite övrigt att önska. Okej markeringsförmåga, okej tacklingar. Kan inte förvänta oss våldsamt mycket framåt, men jag vill nog helst att han ger bollen till någon som är lite bättre med den. Alhassan Yusuf, vet inte hur mycket vi ska säga om honom, men jag tror att ni känner honom. Han är 22 nu, så äldst på plan i vårt lag. Spelarfärdigheterna, går djupt för att hämta boll, spelar väggpass och glidtacklar gärna. Känns ju bra för en defensiv mittfältare, även om han kanske skulle kunna användas i en lite mer kreativ roll än vad vi gör nu. Men tacklingar 13, positionsspel 13, bra mod, bra aggressivitet och arbetskapacitet gör att han passar väldigt bra som vår defensiva mittfältare. Sivert Mansverk, ja han är bara 20 år, även om han känns som en fullvuxen man. Så stor plats han har tagit i våran trupp och våran startelva så här långt. Men han är bara 20 och han får därför chansen att visa upp sig inom citationstecken i den här omgivningen. Jag vill att han kliver fram och blir något av en ledargestalt i den här matchen. Jag vill att han tar fanan och visar vilken kvalitet man behöver hålla för att bli en förstelagsspelare i IFK Göteborg. Bredvid honom, vi hade ju kunnat spela Johannesson som ju har åldern inne men är lite sliten, så vi väljer att vila honom och istället så kommer Melvin Berg in. Möjligtvis det mest spännande unga stjärnskottet som vi har haft i laget sedan spelet började. Han har varit våldsamt bra
som forward i U19-laget, men nu får han ta steget ner för att det är en annan forward som jag vill använda längst fram. Han borde funka som en offensiv spelfördelare. Hygglig i spelet utan boll, fin speluppfattning, bra passningar. Kan förhoppningsvis hålla i bollen, kan göra jobbet. Kanske saknar lite aggressivitet och mod för att vara en central mittfältare. Men han får visa att jag har fel. Längre fram, Helander, 162 cm. Inte konstigt att jag tyckte att han verkade pytteliten i förra matchen. Lite långsam för att vara en ytter, precis som jag sa förra gången, men känns ändå spännande. Bra på att hålla i bollen, gillar att komma sent in i motståndarnas straffområde och skjuta riktigt härliga frisparkar och slå långpassar. Så det här kanske är en central spelare på sikt också. Kanske blir ett mini-innermittfält längre fram med Helander och Berg, vem vet. Men nu får han börja ute till vänster i den här inverterade ytterrollen och vandra inåt. Ute till höger, Valgeir Valgeirsson, som inte alls utvecklas lika mycket som de andra gör. Massa potentiell förmåga kvar, men har varit lite missnöjd med träningen, svårt att prestera. Men jag tänker att jag gullar lite med honom. Jag ger honom chansen från start. Jag försöker höja honom, ge honom lite självförtroende. Jag gillar dig, Valgeir. Jag gillar dig. Och idag vill jag att du gör bättre ifrån dig än vad du har gjort förut. Han är snabb, fin i bollmottagningen, bra i dribblingarna, bra inlägg. Det här borde kunna bli en bra ytter av honom, tänker jag. Jag hade ju min plan att göra honom till en bra högerback, men då protesterade han ju så våldsamt att det var bara att lägga ner. Men idag vill jag se en fin ytterprestation. Längst fram, Brautis, Albert Braut Sjåland, kusinen till monstret Braut Haaland. Känns spännande. Det kittlar lite i magen på mig när jag ser honom. Det finns mycket kvar att jobba på, men det finns ju en härlig, solid grund. Fysiska färdigheter, psykiska attribut. River och sliter och gjorde ju mål i sin debut också, så det här, ja, det känns spännande. En spännande talangelva. Vi har lite reservplaner på bänken ifall det här inte funkar, för vi vill ju ändå gå vidare. Vi vill se fina prestationer, vi vill se några spelare som sticker ut, kanske får ett genombrott, men vi vill ju också vinna. Och nu får vi se då, första highlighten i matchen. Robertsson, isländska mittbacken, blir av med den. Vi var ju inte det där vi ville se. Kan Piconel rädda upp oss här? Ja, det kan han. Tack för det. Sånt här får man ju räkna med när man spelar en ung elva. Lite misstag, lite valpighet, inte helt vana att spela med varandra. Hoppas att vi växer in i det här. Än så länge har vi haft väldigt svårt att få till någonting. Det där är vårt första skott på mål. Helander försöker med en lång frispark, men blir inte så himla mycket av den. Ny chans för oss här. Eriksson och Berg hittar varandra snyggt. Avancerar in, bra skott. Melvin Berg, fin prestation. Målvakten räddar, det blir hörna. Jag har fortfarande inte kommit ihåg att ställa in korta hörnor. Jag lovar att jag ska göra det till nästa avsnitt. Jag ska till och med skriva upp det på en lapp, säga till min fru, lägga in en påminnelse i mobilen. För de där hörnorna är ju alldeles för dåliga. Och det blir inte så mycket mer än så där i första halvlek. Vi har varit snäppet bättre än ett lag två divisioner ner från oss. Ett ynka litet misstag ifrån Robertsson gjorde att de fick en bra chans. Vi har haft ett par halvhyggliga chanser. Inte sett så mycket, haft lite svårt att utvärdera hur bra eller dåliga våra spelare faktiskt har varit. Får vi se här i andra halvlek om vi kan få till någonting. Första highlighten, det är Sandviken som har bollen. Skickar in en centralt, det där känns ju som en riktig indianare. Melvin Berg visade upp sig lite grann i första halvlek. Här tappar han bollen. Valgeirsson, Yusuf, Braut, vad kan han hitta på? Ingenting än så länge. Kalli, oh, det går snabbare än vad Sandviken är vana vid. Vi får straff. Och Brautis, ska han kliva in i mitt och IFK Göteborgssupportrarnas hjärtan? Han skjuter i mål. Tack för det. Jag gillar dig, Bratis. Jag gillar dig. Stänker dit den. Bra jobbat. 1-0. Lite andrum. Frispark. Helander försöker igen och den här gången går den in. Jens Helander, jag gillar dig också. Det är inte bara Bratis jag tycker om. Och det är ju lite signifikativt att det kanske är de spelarna som är närmast första laget som ändå kliver fram. Mansverk
har jag saknat lite grann. Honom hade jag velat se lite mer av än så länge. 6,8 i betyg, men inte riktigt den där prestationen jag ville ha. Här kommer Valgersson. Jag vill ju ha en fin ytterinsats av honom. Har vi vaknat till nu? Har vi liksom släppt ner axlarna och börjat slappna av? Ja, kanske lite mycket. Här kommer det för Sandviken, så där får man inte göra, Yusuf. Nu ska vi se, är det där gult eller är det rött? Ser ut att vara gult. Ja, tack för den. Kunde varit rött också. Ny chans för oss. Kalle Kastanjel, mansverk. Där är han. Kan han hitta på något nu då? Han är ju ingen spelare slår gnistor om Brautjåland, men det där är offside. Kanske sista chansen här. Helander försöker igen. Jag såg inte om den där tog i stolpen eller om målvakten räddade. Men Helander med bollen på fasta situationer. Det känns ju intressant. Nu är det inte mycket tid kvar. En stabil insats. Ingen som riktigt har stuckit ut och givet mig den där wow-känslan. Men ingen som har fallit ur heller. Det här är ju liksom inte Juventus eller Häcken eller ens Superettan-motstånd, utan det är ett division 1-motstånd. Men det här är ju liksom vuxna män som vi möter. Många av de här är vana att möta barn och är fortfarande barn själva om man ser till åldern. Backlinjen var jag lite orolig för inför. Jag tycker de har varit stabila. En stabil insats. Jag tycker att det bådar gott inför framtiden ändå. Ingen gör bort sig, ingen spelare befinner sig längre ifrån första laget, tänker jag. Möjligtvis att jag hade önskat få se lite mer av Sivert Mansberg, att han skulle tagit lite större plats. Men ändå klart godkänt. Det visar att vi kan stå upp på den här nivån. Melvin Berg, 6,3 är ju sämsta betyget i vårt lag, men han får ju spela på en position han inte är riktigt van vid heller. Och centralt mittfält kanske en liten besvikelse. I övrigt lagmässigt fin prestation. André Piconel gör en superräddning och är i övrigt väldigt stabil. Jag är nöjd. Vi har också fått okej på att utöka eller förbättra ungdomsanläggningen. Kommer att kosta 11 miljoner, en hygglig slant. Och jobbet görs i november 2022 till februari 2023. Jag ville också förbättra ungdomsrekryteringen. Men det sa de nej till. Vi provar att diskutera och se vad de tycker. Välkommen! Tack! Jag tycker vi borde förbättra ungdomsrekryteringen för att få in bättre spelare. Åh, det skiter vi i, säger de. Ja, okej. Okay. Och de skyller på det ekonomiska läget. Får vi väl samla in ännu mer pengar och fråga igenom ett tag då. Utöka budgeten för juniortränare då. Förbättra träningen för de spelare vi faktiskt har här på juniorsidan. Vad säger ni om det? Det vill jag. Det skiter vi i, säger de där också. Det finns inga pengar. 10 miljoner kvar. Jag förstår att de vill ha en liten buffert. Okej, jag får nöja mig med att vi kommer att förbättra träningsfaciliteterna för ungdomarna. Just nu har vi en bra juniororganisation. En bra ungdomsanläggning och hyfsad ungdomsrekrytering. Det finns massor att göra där, tänker jag framåt, om vi ska kunna producera riktigt fina egna talanger, vilket vore jätteroligt. Och för att avsluta det här avsnittets liksom juniorfokus så har vi haft ett nytt intag av ungdomsspelare. Jag är lite besviken. Ni vet, man vill ju se det här liksom. Våldsamt bra intaget. Femstjärniga spelare. En gyllene generation som kommer att liksom leda laget till stordåd. Och det är ju inte det här. En spelare med 4,5 stjärna i potential. Damir Todorovic. En stjärna i nuvarande potential, eller nuvarande förmåga. Och det syns ju. Han är ju inte så himla bra på någonting förutom att han är modig. Och har en hygglig kondition. 15-årig ytterback. Kan tacklas. Finns ju jättemycket att jobba på, men jag tycker ju att han är värd att ge ett riktigt ansikte i alla fall. Och då använder jag mig av Sealands Facepack. Som ju ger realistiska, riktiga ansikten inom citationstecken. Men är det någon mer som känns vettig då?
Johan Månsson, kass och oambitiös. Ove Lind, proffsig, men också dålig centralanfallare. Carl Anderberg har ett par hyggliga attribut. Dribblingar, passningar, teknik, hygglig beslutsamhet. Kan ju kanske bli bra, men saknar ju potential. Tveksam. Och sen var det ta mig tusan ingenting mer. Det här är nog, med facit i hand, ett ganska svagt intag. Lite besviken. Man vill ju att det här ska vara liksom, eller det är som julafton. Man har höga förväntningar. Och så springer man ner till granen. Hoppas att det ska vara massa hårda härliga paket där under. Radiostyrda bilar, tv-spel, underbarn. Men istället ligger det liksom något mjukt paket från farmor med stickad tröja och en Carl Anderberg där under. Men det enda vi kan göra är att fortsätta förbättra våra faciliteter och ge oss förutsättningar att kunna få in riktigt bra spelare och sen också faktiskt utveckla de vi har så bra som möjligt. Vi har spelat en match som ni inte fick se. Mattias Aresso gjorde två mål och vände en viktig match mot Djurgården till en 2-1 seger. Så vi leder allsvenskan. 8 poäng före Hammarby. 7 matcher kvar. AIK och Malmö skuggar närmast, men de har bara 5 matcher kvar. Så det här, det börjar kännas riktigt bra. Det börjar kännas nästan klart. Och det här kan vara den största jinxen i modern fotbollshistoria. Men jag börjar nästan räkna hem den här titeln. Kollar vi på resterande spelschema nu då, så har vi 3 stycken Europa Conference gruppmatcher. Hapoel Bercheva, sen Riteriai, som ju inte ens har någon riktig klubblogo, och sen Feyenoord. Vi möter Helsingborg på 14:e plats. Däremellan kan förhoppningsvis vara en match där vi kan rotera. Och sen Sirius, som väl överpresterar lite grann. Förhoppningsvis kan vi rotera där med. Sen har vi 5 raka allsvenska matcher. Vi kan liksom fokusera helt och hållet på slutet av allsvenskan sen. Spela våra bästa spelare. Sundsvall på 12:e plats. Kalmar på 13:e. Halmstad på 8:e. Häcken som ligger 10:e. Och Degerfors som ligger på 16:e. Ett jäkligt lätt program. Och sen igen fokusera på Europa Conference League. Det här känns riktigt, riktigt bra, hörni. Det känns oförskämt bra. Vi tar kliv framåt. Jag tror att vi snart kommer kunna kalla oss själva svenska giganter. Nästa steg blir Norden och sen ska vi jäklar mig gå för Europa. Tack för att ni har tittat. Vi syns snart igen. Hej då.